det där? Välkommen, Lilly. Det här är himlen. Va? Är det här? Himlen? Himlen är vad man gör. Den är inte likadan för alla. Du vill äta upp mig. Om du inte hade väckt mig hade vi på båda fortfarande levt. Och vilka ska ni föreställa? Morris. Lilly, har jag sagt att min pappa faktiskt blev uppäten av en räv? Om din pappa dog så måste han ju vara här någonstans. Jag kan ju hjälpa dig hitta honom. Har du sett min pappa? En mus som jag bara större med musstars. Jag är jätteledsen att det var en räv som åt upp din pappa. Det är inte ditt fel. Välkomna till nöjesparken! Det är helt fantastiskt! Farbror Masse. En räv och en mus, det går emot naturen. Det spelar ingen roll vilken slags päls man har. Det viktiga är vad som finns innanför den.